blivit mer som alla följer. Oss förföljer. Om du hänger tvätten sol idag, blir det hagelstorm i nästa andetag. Det är inte roligt, men väldigt roligt. När du sparat och har köpt dig något nytt, reas allt när nästa morgon har grytt. När du vaxat nya bilen fin, då kommer grannen i en limousin. Så brann.